Det är fan roligare att se på. En gudbarn ska jag sätta kameran. Så. Han är liksom inte så mycket att ta fart där. Tar du bilder nu? Det såg ut som att han var tvungen att vända. Ja. Att han var på väg ner. Så. Jävlar, ja, det där var coolt. Oh, ja, det såg ut som att han... Jo, jag tänkte, åh nej. Nej, tänke. Han är nog nöjd nu. Fy fan, vad nöjd han är.